och välkomna allihopa till januari pokalen skapad av Pigge. Nu ska vi se här hur vi kommer att göra det. Köra det här. Jag vet att Stein och Pigge har kört. Se här. Där vi brukar ha. Den brukar vi köra med. Vi ser hur det här går. Argentina. Jag tror den här kartan brukar gå bra. Tog andra kartor på Spanien och Nya Zeeland. Man bara Får vi se hur det här går. Tires. Vi testar. Åt helvete så går det. Spears, vi har en. Let's go! Starts into six left long, into caution, five right over crest and narrow bridge, into one left tight and small cut. Good luck. 5, 4, 3, 2, 1, go. Six left long, into caution, five right over crest and narrow bridge, into one left tightens and small cut. Stopp. Vi ska igenom här. Upp! De har satt en sten där mitt i vägen. Snabbare. Få grepp nu, kom igen, få grepp. Oop, inget bra. Ska vi se här. Into two left, tightens one. Into two right long, opens 30. Two right long, tightens one, don't come long. 50. Ah, come in. Jag tar in där lite i alla fall. Den kör jag ju bra i alla fall. Oh, den där gick bra, den gick bra. Inte den där, men den förra svängen gick bra. Oj. Opens.
Ja, ah, 4 sekunder. Känner så att det gick bra där. Hej Marshall. Tre minuter och 50 sekunder. Hur gick det här då? Fem sekunder för sakta. Dammit! Fyra sekunder för snabbt. Tyvärr inte jag kör långsammare. Gick okej. Var mörkt då, eller? Beep! Jag tror inte jag behöver reparera svars mycket på den här bilen i alla fall. Lite bodywork. Hammare. Klunk, klunk. Klart. Däck. Nu tar vi nya softisar. Start. Starts 3 right into 3 left long into unseen 1 right tightens. Good luck. Det blir säkert bra. 5, 4, 3, 2, 1, go. Så under 4 minuter måste jag göra den här alltså. Jag har 3, 7. Så under 4 minuter. Kan inte visa den som var snabbast på banan också. Istället för hela sekunderna. Kant. Okej, 9 sekunder snabbare. Det känns lite konstigt, men ja. Förlorar några sekunder där. Ta lugnt. Stressa inte. Ta lugnt. Stressa inte. Kom igen. Sekunder än så länge. Kom igen. Ta lugnt. Stressa inte. Kom igen. Bromsa. Så ja.
Gasa, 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 gasa! Första gick i alla fall bra i alla fall. Inte förvånande, men ja, ja. Ska vi säga 2 sekunder långsammare än Pigge. Damn it! Då måste jag ha tagit in på Pigge från förra banan i alla fall. Så Pigge, jag jagar dig nu. Se om det går bättre på nästa bana. Arton 09. Lite mörkt. Cloudy heavy gravel. Var mörkt bara. Ooh. Repair vehicle. Okej. Okay. Ingenting att reparera. Däck. Start. Ska vi se. Nu ska vi ta in på 2 sekunder till här. 3 left long into 5 right opens over crest 30 over bumps. 4 right long. Good luck. 5. Så 10 2 1. Kom igen nu! Jag måste ta in på sekunderna här. Oop, lite för långsam där. Nej, 3 sekunder. Vi ska ha 2 i grönt där. Vi ska ha 2 grönt. Och mycket spin på däcken. Måste ner de där sekunderna, ner med sekunderna. Nej. Det där var inget bra. Det var inget bra. Oh, kom igen. Sten. Där. Snabbare, kom igen! Fan! Det gick inget bra den där gången.
Inget bra, inget bra, inget bra, inget bra. Ah, måste ta in de där 11 sekunderna där. Ah. Inget mörkt, inget mörkt, inget mörkt. Yes! Overcast. En liten reparation behöver vi göra i alla fall. Bodywork. Själv, knack, knack, knack. Med hammaren, ah, ja. Tires. Nya, fräscha. Let's go! Start 60, unseen 4 left small cut, 55 right. Good luck. 5, 4, 11 sekunder kan inte hit på den här kartan. 1, go. 60, unseen 4 left small cut, 50. Ooh, kom igen. 5 right. Of a crest, 14. Right, opens and slow. Keep right into turn, one left long. 18. Six. Svängen gick okej, den gick okej. Kunde gått lite bättre, men den gick okej. Let's go! Speed! Damn it! Opens up a crest, 30. Right small cut. 50. Left long, tightens keep in. 50. Four right, extra long, tightens 3. 30. Three left long, opens 6 of a crest, 60. Oj, helvete, hur snabbt kör de andra två? Jesus. Det här går åt helvete. Kom igen. På vägen, på vägen, på vägen. Så det missade där. Kom igen. Det tar vi med hammare sen. På den här. Nu går det till helvete. Marshall, jag står här.
ner med 28 sekunder efter. Fan. Damn it. Tog in alldeles för många sekunder här. Måste gå bättre på de andra. Så var det klart. Får vi se nästa gång. Jag tror det var Spanien, va? Om jag minns rätt. Som sagt. Vi syns vi nästa gång. Jag kommer lämna länkarna till Stein och Piggest. Twitcha där nere. Tryck på förkroppen och kom ihåg att säga hej. Jag som skickade er över dit. Och jag hoppas att Stein lägger upp någon video. Kanske om han har gjort eller inte. Det kommer jag inte. Vi ska se om han har gjort. Annars kanske jag länkar till den också om han har gjort det. Som sagt, vill ni se mer, tryck på subscribe-knappen som finns här nere. Så syns vi nästa gång. Bye bye!